men hej, men hej! Här är jag igen. Avsnitt 640. Onsdagen 22 november 2023. Jag ser att många tittar på mina program, men ni glömmer att prenumerera, ni som inte gör det. Ni kan göra det, men även om inte ni gillar mig eller även om inte ni gillar min kanal, ni kan prenumerera ändå. Det är gratis! Va? Det är löjligt det här ju. Jag prenumererar på kanaler som jag tycker är bra och dåliga. Det beror på vad det är för personlighet bakom och om man vet att man ska titta tillbaka för att man är nyfiken på något, genom konflikt eller något annat skit man vill kolla in på. Hur som helst, jag har en jäkla massa coola grejer på gång. Men idag ska jag prata om Michael Rappaport och den nya presidenten i Argentina. Milei kan vi kalla honom. Jag vet inte exakt hur det uttalas, men det är väl någonting i stil med Milei, är det inte det? Alltså, jag kommer också länka en del när Roger Stone besöker Patrick på Valuetainment. Sättet de pratar om den här nya presidenten i Argentina då, Milei, och hur hans personal då, Patrick då, hur de gör en sketch om honom. Det är vansinnigt kul. För er som kan engelska får man väl säga, men den går att se även om man bara kan lite engelska. Eller så kan man trycka där nere, ni vet, på det här tangentbordet och sen väljer man land. Kan ni välja svenska så blir det svensk text. Oftast. Det går att göra om den engelska texten är inlagd från början, har jag lärt mig. Hur som helst, Michael Rappaport är en comedian, en skådis i USA. Ganska okänd, rätt så dummig. Han har ju hatat Trump så länge nu. Alltså han har ju riktigt sån TDS. Trump deranged syndrome. Han har ju skrikit ut alla svordomar som jag inte kan härma här då. För det får man inte riktigt på den här plattformen, men Han skriker och svär och hatar då grisarslet, som han vill säga på engelska då, Donald Trump liksom, och likt Madonna och många andra vänstergökar. Så hur mycket landet USA än faller, hur mycket världen än faller, så har de alltså ingen känsla för hur bra det var under Trump som president fram till pandemin. De har liksom ingen riktig förståelse för hur landet USA rasar. Kommer till Argentina sen, för det har rasat rakt ner i toaletten. Det är en stor flush alltihop Argentina. Kanske löser sig nu. Make America great again med Milei. Men först då. Vi tar den här dåren först. Ska jag visa en grej här. Sen ska jag komma tillbaks efter det här korta och visa då lite om Milei i Argentina. Men han Michael Rappaport då. Han har hatat Trump och han hatar Trump och han är en gris och han har sagt det och han har gjort det. Alltså för det första så ljuger han om väldigt mycket av det han säger. Vilket då Officer Tatum här, den svarta killen, en av mina favoriter på YouTube i USA. Gammal ex-polis och militär. Han berättar så tydligt, nästan ännu bättre än Patrick då på Valuetainment, hur blåst den här personen är. Som kan gå ut och skrika och säga allt det här. Och då, det kommer i efterhand. Först kommer det, tror jag, om jag minns rätt här. Där han sitter nästan gråter och skriker att trots att grisarslet Trump då och så vidare och så vidare och så vidare. Fan, om det krävs för att få bort en ännu värre galning då, Biden, så ligger alltså det här med att rösta på Trump. Fan, det ligger på bordet, säger han och nästan bölar. Och då ska ni höra efteråt vad han säger om Trump, vad han egentligen tycker om Trump. Och då slutar det med att det är så jävla illa nu. Det är så mycket värre. Så att det går fan med att nästan inte undvika att rösta på Trump alltså. Om man bara hade fattat så jävla korkade ner istället. För alla i USA, oavsett om man har mycket eller lite pengar, precis som här i Sverige, precis som Argentina, precis som överallt. Allting är dyrare idag än det var under Trump. Och det beror ju på saker och ting. Det beror ju på krig och elände och urblåsta politiker och så kallade styrespersoner i världen som inte klarar av sina jobb. Det är helt makabert. Ni som inte följer lunchklubben med Öysten och Håkan, gör det. De lägger ut i stort sett varje dag om aktuella ämnen. Och ja, där kan man ta ställning själv och tycka vad man tycker om olika saker, men de är väldigt pålästa och väldigt duktiga om det mesta, måste jag säga. Så glöm inte att prenumerera på Öysten. Han är ju på Rumble för fan och Swebtube. Och vad har vi sen Håkan? Ja, han är mest här på YouTube skulle jag tro. Glöm inte det i alla fall. Det var någonting annat jag skulle säga där. Nej, jag tar det efteråt om Argentina. Vi börjar här. Titta på Michael Rappaport och hör vad han säger idag. Och vad han sen normalt sett har sagt i flera år om Trump. Och glöm inte sjukdomen då. TDS. Trump deranged syndrome.
Alltså, de är så snurriga. De har ett syndrom, alltså, där de är psykiskt sjuka av Trump. De blir sjuka av Trump, helt enkelt. Man kan ju undra då hur det kan vara så att hela landet i stort sett snart står bakom Trump. Han leder i alla polls, i alla mätningar. Och nu checkar han upp sådana siffror som ingen trodde han skulle kunna göra. Ungdomar i USA, independence, oberoende kvinnor, och såklart att det ökar för Trump då när det gäller svarta, latinos, asiater och ja, varenda minoritetsgrupp som ni kan hitta. Så att just nu ser det bra ut för Trump. Men kolla här, så kommer jag tillbaka och ska vi skratta ännu mer när det gäller Mile. För den nya argentinska presidenten, han är min superhero. Han är Trump 4.0 och jag hoppas verkligen att han gör Argentina great again. Men nu till galningen Michael Rappaport. If it comes down to pig Donald Trump and smoking Joe Biden, I'm sorry. I am sorry. Voting for pig Donald Trump is on the table. I'm sorry. Look at this nut. The problem that I have with him is the things that he say a lot of times are the most ignorant things that I've ever heard, especially when it's related to Donald Trump. Who cares that more people come out to see pig Donald Trump? Who cares that people come to his rallies? We have better things to do. It's the middle of the fucking summer. Go to the beach. Get a tan. Sit in air conditioning. Who gives a fuck that more people come out to hear this motherfucker say the same bullshit over and over and over and over again? Well, look at all the people that come to the rallies. Who gives a shit? Pig dick Donald Trump, you slob, you. You got the nerve and the audacity to talk about Riri, Rihanna, Bada Girl, and how she's nothing without her stylist. What about you? Without your stylist, you pig, you, you slob. You wear more caked on makeup on your face than any pop singer does any day of the week. You slap it on in droves. You pile on the makeup on your face. And then you have somebody has to dress you, put you in Spanx. A person like that, I don't care if they're Republican, Democrat, Independent, this should not be the president of the United States. Oops, you did it again. You got indicted. That was our guest comedian, Michael Rappaport, sharing his true feelings about Trump's indictment. Trump has been so insulting, so derogatory, so divisive, and the grabbing to this, and the grabbing to that, and the shooting the paper towels at the Puerto Rican people who had just come out of the hurricane, and all the antagonistic behavior, and the, you know, during the Charlottesville, Virginia, yes. There's good people on both sides. No, there ain't. This should not be the president of the United States. There should be some decorum and respect that you should have as the president. Here. 78 Trump, you animal. 78 indictments. One indictment for every single year that you've been on this earth, you fat f. Sorry. And yes, I have to bleep out the cursing. You fat f. 78 indictments. One for every single year of your f. No good two-bit conning f-ing life. Nobody's surprised. I'm not surprised. Mike Pence is not surprised. Jesus Christ. You tried to get my guy Mike Pence in a pickle. Mike the Pickle Pence. So I said, I'm gonna let him be. I say what's up to him. You know, like I would do any other random person. I let him be. However, he finally, after talking trash about Trump, and bashing Trump and saying the stupidest stuff I've ever heard about Trump. I mean, foul mouth, nasty person he comes across as. He finally, somebody slaps some sense into him, and this is what he had to say about Donald Trump. If it comes down to pig Donald Trump and smoking Joe Biden, I'm sorry. I am sorry. Voting for pig Donald Trump is on the table.
Why you even talk like that? This dude's so whack. Like, I don't even know how a grown man can act like this and somebody can actually take him seriously and marry him, let alone take him seriously. But pink or pig, you know what, Donald Trump? You talking about the man's genitalia? Really, bro? I'm sorry. I'll still call him slob Donald Trump, pig Donald Trump, and all that. But we need to get this whole fucking situation under control. So pretty much what he said was that Joe Biden sucks so bad that he's even considering voting for Donald Trump. He called him all these names. He said all this crazy stuff. But now all of a sudden, Donald Trump is the racist, worst man on planet Earth. He ruined our country. And now people are seeing what Joe Biden is doing. Now we're seeing what the Democrats are doing, what they stand for, what they represent, how they lead. I don't even know if you call that leading. How they are when they're in charge of a country. And it's humiliating. It's terrible. No leadership. No accountability. They say Trump is a criminal. Biden is knee-deep in criminal activity in the Ukraine. His son snort coke off prostitutes. They got him all kind of stuff he doing. And when people see that, they realize, well, maybe Trump wasn't that bad. It's crazy that we have to contend with both of these people as the president of the United States of America, but it is what it is. Donald Trump is by far better than Joe Biden. And Donald Trump by far, I think he did a good job for this country. I really do think he did. I have a lot of criticisms of some of the things that he's done, but overall, I think he really did a good job for this country. And out of them two, him or Biden as president, it ain't even close. We shouldn't even be. This ain't even a real conversation. Va? Är det inte skönt att se sådana galningar som har skrikit skit om Trump nu i flera år? Och nu ska de rösta på honom för att det är så jäkla bad med BB Biden. Ja. Sen ska synderna vakna. Vissa vaknar aldrig för sig. Det beror på var man bor i världen. Men jag tänkte säga någonting där faktiskt. Men jag gör inte det. Jag har lovat att hålla tillbaks. Men jo då, dumhuvuden finns det gott om som sagt. Och det här är ju ett klassiskt exempel och det har ju så många. Det har kommit fram nu jättemycket om hur Nancy Pelosi, Chuck Schumer, jag vet inte om ni alla kan de här namnen, men de som har varit, Nancy var ju Speaker of the House då förut, hon är ju demokrat va, hon är galen, lib, vänstermarxist, rödstrumpa, vegan, alltså hon är åt det här hållet. Hon tycker det är fint i San Francisco, det är jättefint. Att det är droger och knarkar och sprutor överallt och alla pissar och skiter på gatan. Sen när Kinas president kommer och en hel delegation, då städar de upp hela San Francisco precis där i mitten där de skulle köra. Så det såg jättefint ut i San Francisco. Men de gör det inte för folket. Sen har Obama, då Biden, då knäppjökarna, Christopher Wray. Alltså, Trump gjorde ju den tabben när han utnämnde honom till FBI-chef. Va? Men det kunde man inte veta då som sagt. Så att... Ja, skitsamma. De är skurkar hela högen. De på CNN, MSNBC, NBC, till och med många på Fox. Jag gillar ju som sagt Jesse Waters, Sean Hannity och givetvis Tucker Carlson nu på X. Men de här människorna, de är så frånvarande, de är så skruvade i hjärnan. De har sånt jävla syndrom i sin hjärna. Så de begriper det sånt när de går till affären och handlar. Och allting är liksom dubbelt så dyrt. Och soppan är tre gånger så dyr och allting blir sämre och sämre. Det är krig i halva världen och tredje världskriget på gång. Och ändå kan de inte bara säga så bra det var under Trump. Vi får nog ge han en andra chans. För att normalt sett så vinner ju en sittande president. Du får den här två perioder på 8 år. Ska vi inte ge Trump en chans en enda gång till? Han startade trots allt inga krig och han fimpade ISIS. Och han fick lugn och ro på Nordkorea och det ena med det andra. Jaha, vad bra. Men titta Argentina då. Alltså ekonomin i botten, våldet på toppen, allt är precis baklänges i Argentina. Jag har blivit varnad från så många att åka till Buenos Aires och andra ställen som jag verkligen skulle vilja besöka. Jag följer väldigt många såna här serier om nazismen och andra världskriget. Det går faktiskt en serie nu på Netflix som jag tror är ganska ny. Jag har inte sett den i alla fall. Jag såg 2 avsnitt igår, men jag tror att det är 10 avsnitt och jag tror att den heter någonting i stil med Hitlers hantlangare. Men det är inte den gamla Hitlers hantlangare. Den här verkar ny. Den är väldigt bra gjord och det är engelska och amerikanska kommentatorer tror jag mest.
Det handlar ju om Hess såklart, Goebbels, Göring, Himmler, Hugo Boss, som alla går omkring med. Ja, nu är det här Oakley, jag vet. Men alltså, tänk dig när en massa judar och muslimer går omkring med Hugo Boss-kläder och inte fattar vad de gör. Det är ganska komiskt, tragikomiskt kanske man kan säga. Så det är många ställen i Argentina jag har tänkt besöka. Tyska byar och lite annat kul. Liksom. Vem kom dit då? Vem flydde dit? Var Hitler där? Liksom? Det finns en massa såna här grejer som man kanske inte behöver tro på, men man kan ju göra det för spänningens skull, som Magnus Uggla sa. Ja, då kommer vi alltså till Milei, den nya presidenten i Argentina. En fullständig galning, säger vissa. När de här härliga, snygga tjejerna då på TV i Argentina, likt faktiskt många på Fox och CNN, men då när det gäller Trump så var det ju då CNN och MSDNC, som de sa. När de liksom fick spelet på Trump helt enkelt och menar på att varför säger du sådana uttryck? Varför tweetar du så därför? Eller exar som det heter nu. Jag får väl hjälpa Elon Musk. Han har ju sagt till oss allihopa på Twitter att säg inte Twitter mer, säg bara att ni exar. Okej, okay, Elon, I'm gonna ex you up, baby. Okej, okay. Nej, men alltså då va? Varför säger du att de här demokraterna är vidriga människor, att de är äckliga? Och han bara, för att de är vidriga och äckliga, skriker han rakt ut. Och han kom in där med en motorsåg och här. Jag tror det kommer direkt här med motorsågen. Och sen går han fram till en tavla då. Att den som är chef över den avdelningen och den som är utrikesminister och den som handlar om ekonomin och alla såna grejer. Bort, bort, bort. You're all fired liksom. Han sparkar hela högen. Nu ska vi förnya hela Argentina. Nu ska det bli liksom, ja, på riktigt. Make Argentina great again. Ni får se själv här. Det här är bara delar av det. Den länken som vi har nere med Roger Stone och Patrick på Valuetainment. Se det också, är ni snälla, om ni är intresserade av vad som händer i USA och Argentina. För det påverkar oss. Den här högersvängen, Polen, Tjeckien, Ungern, dit vi annars måste fly om vi ska bo inom Europa. Kanske Spanien lite grann, vissa delar va. Men det här krävs. Det krävs att Jimmy Åkesson eller någon annan i det partiet, för det är det enda partiet vi har inne i riksdagen. Och glöm det där snacket om att byta ut systemet och kasta dem i strömmen och att AFS ska få 25%. Det kommer inte att hända. Jag säger inte att jag inte vill det, men det kommer inte att hända. Realist. Fakta funna i verkligheten. Vi måste få Jimmy att bli Milei/Trump 3.0 till exempel. Jag ska faktiskt säga en sak till om mig och kanalen Riks. Jag gör det efter här. Jag ska be er alla om hjälp. För Riks/SD då, det är några jäkla feghögar. SVT som ni hackar på nästan allihopa och P1 och sådär då va. De vågar ta in TV Team Sweden, men inte Riks. De vågar inte intervjua mig, för de vet att de skulle få en version av Milei i sin studio. För jag hade sagt saker rakt ut live. Men vi får väl se om ni hjälper mig med det då. Richard Sörman har varit trevlig mot mig på Messenger. Han har varit otrevlig också. Men han kanske missförstod mig en gång till. Men nej, jag får inga svar av Riks om att intervjua mig. Jag har kanske en liten kanal. Så att Håkan Bergmark, han har ju fått med Douglas och flera andra där. Och jag har faktiskt några intressanta amerikanska, ganska stora YouTube-kanaler på gång som jag hoppas ska få intervjua. Men vi tar det sen. Kolla på motorsågen Milei här nu. Jag tror att jag ska kalla honom det för det. Motorsågen Milei, president av Argentina. Tipo y deporte, afuera. Ministerio de Cultura, afuera. Ministerio de Ambiente y Desarrollo Sostenible, afuera. Ministerio de las Mujeres y Género y Diversidad. Al zurdo de mierda no le podés dar ni un milímetro. ¿Pero me podés definir zurdo de mierda? Que no. Todos lo los que, digamos, los colectivistas, los que ponen, digamos, o sea, esa idea. A ver, ¿Por qué le ponés de mierda, digamos? Porque son una mierda. ¿En qué locura estamos viviendo? La locura de la corrección política estúpida, donde básicamente, no, si ustedes no recitan el socialismo cool, si ustedes no son woke, entonces son violentos, son un peligro para la democracia. Vamos, muchacho. Seguro. Sigamos con estas estupideces y en lugar de ser 140, vamos a hacer la Villa Miseria más grande del mundo. This dude look crazy. All right, ladies and gentlemen, did I say let's get into this? If I didn't, let's get into this again. All right, let's talk about the Argentinian
president. Some say that the Argentinian new president that is elected is far right and extreme, and he's like Donald Trump 2.0. Dude, I think he go harder than Donald Trump. Now, I'm not saying harder than Donald Trump when it comes to efficacy. I'm saying how crazy this guy is. I mean, this guy don't give a and won't give up and don't look like he has any intention to give up. He don't. He gives so less of F's that he don't even do his hair. Listen, look at this man. But he's going to – there's an interview where he literally calls leftists leftards and called them pieces of – you know what I'm saying. Listen to the interview. Now, I'm going to try to move out of the way so you can read the subtitles. Wrote a clip. Al zurdo de mierda no le podés dar ni un milímetro. ¿Me podés definir zurdo de mierda? Que no todos lo los que, digamos, los colectivistas, los que ponen, digamos, o sea, esa idea. A ver, ¿por qué le pones de mierda, digamos? Porque son una mierda. O sea, pero vos me si, clas... no, pero es que si pensás, pero no, pero, digo, pero si pensás distinto te van a aniquilar. Ese es el punto. Es decir, vos al zurdo no le podés dar un milímetro, porque le das un milímetro y lo toma para destrozarte. Es decir, usa, digo, o sea, vos no podés negociar con el zurdo. No se negocia. No se negocia con esa mierda, no se negocia porque te van a llevar puesto. Si tienen un golpeador que caga trompadas a la mujer, digamos, si es de ellos, ¿me entiendes? Se pone el pañuelito verde y grita todo el tiempo contra el neoliberalismo, lo ocultan. ¿Me entendés? O sea, si de repente hay alguien que acosó a otra, a una, un periodista que acosó a otra periodista, lo ocultan. Es decir, a todos los de ellos lo ocultan. Todas esas aberraciones la ocultan. Ahora, si vos estás del otro lado, a vos te van a estropear, te van a matar, te van a dar con lo que sea. No les importa arruinarte la vida. ¿Por qué? Porque no pensás como ellos. ¿Y sabes qué es lo bueno de todo esto? Hay algo bueno en todo esto. Porque como el error es humano, como todos nos podemos equivocar, ¿sabes qué? Nos obligan a ser mejores. Y como estamos siendo tan mejores que ellos, como los estamos aplastando en la batalla cultural, los estamos pasando de arriba, porque no solo le ganamos en lo productivo, somos superiores moralmente, somos superiores estéticamente, somos mejores en todo. Y les duele. Entonces, como no pueden pelear con las herramientas legítimas, se apalancan en el aparato represivo del Estado, poniendo torres de guita para hacernos mierda. Y aún así no pueden, tuvieron que bajar la nota. ¿Me entendés? Que están perdiendo, están desesperados, están perdiendo la batalla cultural, los zurdos de mierda. Por primera vez se ven acorralados los zurdos de mierda. ¿Cómo te agarramos? Me amo, señor Tatum. ¿Cómo te amo? That's why all I like to hear. I wish our president was because somebody need to on these leftists because they crazy and they lunatics. And I loved everything that he said. He said this dude laid it out clearly and with as much zeal as you can have. He literally pointed out the left in America as well is that they're losing the cultural war. We're better than them. We're better than them on the economic side. We're better than them on morality. We're winning. They're spending hundreds of millions of dollars to fight us. And we still winning with half the money. And I wish that in America we had as much zealousness, which I think a lot of candidates do in the Republican Party, but I wish we can get together on the zealousness for us to just call out these leftists every time we see them. These people are evil. They're dark. They're dead inside. They have no morals. Without double standards, they would have no standards. These people are vile. They hate America. They hate God. They hate everything that has to do with anything great. They want power. They want control. They want a virtue signal and make you feel bad. I'm telling you, I'm not going to name it. But there's people that if you somehow took their phone and you looked at their messaging and you looked at the way these leftists communicate with people that they claim that they're friends, you would be shocked at how bad they are. Shaming and lying to a person that's supposed to be their friend in order to have a moral hierarchy, creating fake scenarios
to have a moral hierarchy over and guilt somebody. These people don't just do it to strangers. They do it to people in their inner circle. Mama, they do it to their mama, their daddy, their cousin, their grandma, their baby daddy and them. They just are terrible people inside and out. And we should call them for who they are. And thank God this guy did. He won. And I don't know if it was a landslide vote. I didn't really look at the vote. I just know he won. And now he's the president, and liberals are literally crying themselves to sleep. Político, social, y económico de la Argentina es responsabilidad del nuevo presidente, del presidente electo, y esperamos que así lo haga. Le hemos además planteado al presidente electo y al presidente de la nación la responsabilidad de mañana mismo poner en marcha mecanismos de enlace y transición. Because they've been ruling Argentina for so long, and now people are sick of it, and a conservative has won. And I hope that he make Argentina great again. I should have a shirt that says "Make Argentina Great Again." Ja, vad säger man va? Mile, the chainsaw president, chainsaw Mile, motorsågen Mile. Jag hoppas ni hängde med på hans spanska där, eller i alla fall översättningen då till engelska. Och Officer Tatum, han är ingen vanlig snubbe kan jag säga. Han är som sagt ex-polis, militär och jäkligt duktig. Bra kanal, säljer fantastisk merch, t-shirts, hattar, muggar, allting med Trump. Han är inte 100% Trump, han kommer att rösta på Trump. Men han är mycket kritisk till Trump också, det ska man vara. När folk förtjänar kritik så ska de ha kritik. Nu tänkte jag göra så här, att jag börjar med att säga att klicka på länken här nere, är ni snälla. För då kommer ni till Valuetainment. Och han lägger ju upp så att när ett klipp är klart, i det här fallet om just Mile och Roger Stone då, Trumps kompis där, då har han lagt upp sin kanal så att man kan trycka där uppe om man vill se nästa inslag, eller där uppe om man vill se hela inslaget. Det här är värt att se hela det här avsnittet som jag länkar. Jag tror att jag bara länkar just den här Mile och Roger Stone-grejen när jag tänker på saken. Men när det är klart kan ni trycka vidare där, enligt de instruktioner som han ger där. Ett väldigt bra avsnitt helt enkelt, annars hade jag inte sagt det. Men på tal om fegisar då, och jag säger fegisar tills jag märker annorlunda då. Jag var inne och kollade på Riks häromdagen, kan till och med vara igår. Och det var då Dick, Mr. Dick. Inte den där Dicken som han, president James och Mile snackade om sin föregångare. Och inte heller om Rappaport snack om Dicken Trump, utan... Här pratar Dick då på SD-kanalen Riks om vad vi måste göra i Sverige, hur vi ska stå upp för svenskar och hur vi måste bli av med islamismen och Jimmy ska kunna bli statsminister. Och det är det ena efter det andra. De här unga trevliga tjejerna sitter där. By the way, saknar fortfarande Rebecca. Så jävla klent att inte ge henne andra chans tycker jag. Hon kanske inte ville ha en, men vi får se. Hur som helst då, och de pratar just om det här, varför de demonstrerar och skrika ut sitt judehat i Sverige och ditten och datten. Jag ska kommentera en sak som jag inte har sett först också, det är Jeff Ahls senaste tal då, eller vad det är, om att vi inte ska ta ställning i kriget mellan Israel och Palestina för att vi ska stå upp för Sverige. Det må vara hänt, men för att stå upp för Sverige så måste vi vara jäkligt starka mot islamismen. Man kan säga att man inte tar ställning för Ukraina och Ryssland också. Men om vi ska stå upp för Sverige, har vi problem med ryssar och ukrainare i Sverige? Inte så mycket va? Men vi har problem med judar? Nej, inte det heller. Nej, vem har vi problem med då? Jo, just det, islamister. Nej, inte den oskyldiga individen, muslimen eller araben eller någonting. Jag har sagt det hela tiden. Jag blandar inte in individen. Det är så att de här människorna som ligger bakom det här, Iran på toppen, Muslimska brödraskapet, Hezbollah och Hamas. Det är de som är terroristerna i den ordningen. Och de får folk att gå ut på gatan i massor med sina flaggor. Det spelar ingen roll om det är palestinska i det här fallet. En annan gång är det Irak och Afghanistan och så vidare. Va? Men vem ska vi söka skydd hos, vi svenskar? När polisen inte vågar göra någonting, när polisen inte får göra någonting och när de är så rädda så de backar för minsta lilla grej som händer på en pub eller på en restaurang, då räcker det inte med det som jag säger Matti Kainens försvarsbrev, men den som han gör reklam för på sin kanal. Tornado som tjeckiska polisen använder, som jag också gör reklam för jag använder den själv.
Eller ja, jag hoppas inte behöva använda, men jag har den. Och massa andra attiraljer om det kommer några jävla galna islamister. Eller något annat trash. Får de smaka. Men i alla fall, det är ju så att ja, det är fullt med fegisar i Sverige. Och Riks är en feg kanal. Jag kommenterade då från TV Team Sweden flera gånger att jag höll med om det ena med det andra. Och jag fick då liksom, hallå Tim, följ TV Team Sweden, prenumerera på TV Team Sweden. Det var flera stycken som kände igen mig. En, jag kommer ihåg ett namn där, Mikael var det någon. Och av flera namn som jag känner igen från min kanal då. Men här kommer då det jag ska be om hjälp med. Om ni vill att jag ska delta eller vara med på en intervju eller ett program på Riks, skriv en mail in till Riks och tala om för dem vem jag är, att ni följer min kanal, att jag står upp för den typen av politik som Donald Trump och den nyvalda Mile nu står för i Argentina och USA, att jag står upp för att Sverige borde ha en regering, ledare, en Jimmy Åkesson kanske, som beter sig som till exempel Orbán i Ungern, som står upp för sitt land. För ledarna i Tjeckien och Polen som står upp för sitt land och sitt folk. Om jag fick sitta på Riks och de frågar mig, som SVT gjorde till exempel, vad tycker du om det här med lag och ordning? Hur funkar det i Sverige? Vad har du någon lösning på det? Har du något förslag på hur vi ska lösa det? Och vad anser du om våldet och det här med islamismen och att de demonstrerar? Hur ser du på polisens arbete då? Vad är regeringens ansvar och hur skulle vi kunna ändra på det här snabbt och lätt? Jag kan lova er att det kommer stå en kille eller en tjej på Riks med knappen, på den här röda fegknappen, och blocka mig. Eller så får de tala om för mig vart gränsen går. Du får säga så och så mycket, men tyvärr kan du inte säga det och det, för det funkar inte på vår kanal, för då blir vi nedlagda på YouTube. Klart! Jag håller ju såklart språket och hyfset eftersom jag är ju här på YouTube. Jag blir inte nedlagd för vad jag säger. Men jag bara menar att det måste fram någon som säger på Riks mer än vad Dick och Sörman gör. Det krävs hårdare tag än vad de säger. Och jag har lätt en halvtimme, timme jag skulle kunna tala om för dem. Mycket, mycket enkla medel. Hur vi kan förbättra det här landet. Snabbt och lätt bara. Men jag tror inte att de vågar. De är väl en feg kanal. Jag jobbar ju, eller står för, ska vi säga, in i det längsta att SD inte är med i åtta klöven, utan att det är en sjuklöver och att de fortfarande är det parti som kämpar för Sverige, i alla fall tuffast inom riksdagen, men tyvärr utanför regeringen. Men jag tror också att SD har en plan. Det här låter kanske hemskt att säga, jag menar inte det på det sättet givetvis, men man kan jämföra med hur nazistpartiet byggdes upp i Tyskland under 30-talet, minus våldet då. Men du måste alltså tala till folket på ett sånt sätt så att de förstår att gör vi ingenting radikalt nu, då blir vi i det fallet kommunister, marxister, som det var på den tiden. I vårt fall är det att vi kommer bli woke, transgender, veganer, inte få tanka bensin och olja, inte få äta kött. Och vi kommer få fler moskéer, vi kommer få minaretutrop, vi kommer få leva i stort sett under sharia-lagar mer och mer. De närmaste 10-20 åren kommer utvecklas åt det hållet. Svenska tjejer och kvinnor kommer tvingas ta på sig hycklor och sopsäckar. Det är det hållet vi går åt. Varför är det ingen som vågar säga förbjud malsi? Malsi är ingen religion, det är en psykosocial sjukdom. Slänger du ner dina döttrar från balkonger, då är du sjuk i huvudet. Om du ansöker om att det ska vara fläskfri mat i svenska skolor när du har fått möjligheten att komma till Sverige, då är du sjuk i huvudet. Om du säger så här, att pojkar och flickor får inte bada i samma swimmingpool i Sverige. Alltså, vad är det? Va? Tack för att jag fick komma hit. Tack för att jag har en möjlighet att få göra mitt liv bättre. Nej, men ingen vågar ju säga det här. Att det här handlar om en psykosocial sjukdom. Bland människor som förnedrar sina kvinnor och förnedrar sina barn. Och förnedrar oss svenskar. Och förnedrar de invandrare från länder som inte tillhör Malsi. Men det finns absolut inget bra med Malsi för någon. Titta hur det ser ut i deras länder. Alltså även de rika länderna där nere, de är bara rika på grund av olja. Allt annat är skit. Så att nej, jag säger det. Skicka in en mail från er om ni vill höra mig tala till svenska folket på Riks. Jag har redan blivit inbjuden till SVT igen, men då vet ni ju redan vad det handlar om. Så att jag ska säga nästintill inbjudningen, för det är inte klart ännu, för
nästan till ett år, va? Drygt 11 månader till valet i USA. Men det kommer nog att bli någonting där. Och P1 och SVT när det gäller det, varför är jag med där då? Jag får inte en spänn för det. Men jag gör det för att jag vill använda min lilla kanal eller min lilla röst till att åtminstone säga vad svensken annars inte får höra. Men nu borde det ju bli mer vettiga kommentarer om Trump vad det lider. Jag kommer göra ett avsnitt, jag vet inte om det blir idag eller imorgon eller någon dag här, om Anders Lindberg då i Aftonbladet när han skrev för någon vecka sedan att Trump är nu världens farligaste man. Undrar vad han tycker om motorsågsmil då? vi stannar där idag, va? Peace, love and understanding, och ha det jättefint där ute och hör av er i kommentarsfälten här nere. Trevligt och fint. Annars säger jag som motorsågen Mille och Trump, you're fired from TV Team Sweden.